Om du håller på med miljöekonomi och funderar på hur man ska se på miljöproblemen, hur man kan bli av med dem, då tycker jag att det är vettigt att du börjar fundera på det här med negativa externaliteter. Så att, tänk grundkurs mikro och så försöker du komma ihåg att, att vi trodde ju där att priset kommer justeras så att den sista enheten som tillverkas, den kostar lika mycket att framställa som vi värderar den där sista enheten då vet jag att vi har rätt mängd av den här varan. Men problemet är bara att de där kostnaderna och hur vi värderar sakerna, det är inte säkert att det är begränsat till de här aktörerna på marknaden. Så till exempel de här negativa externaliteterna, då är det inte bara företaget som har en kostnad, utan dessutom har den här produktionen en kostnad på tredje part. Men själva företaget kommer kanske inte ta in den kostnaden när de beslutar hur mycket de ska producera. Då har du den där negativa externaliteten och det kommer då leda till att företaget tillverkar liksom för mycket eftersom man inte tar in alla kostnader. Så att ha den grundsynen när du tänker på miljöekonomi så kommer du långt. Alltså, företaget tittar på kostnaderna för produktionen och jämför med fördelarna, Liksom vad de får för intäkter men glömmer att produktionen har en kostnad på någon som står vid sidan av. Till exempel att den här miljöproblemen drabbar den tredje parten. Och eftersom företaget inte har det, den drivkraften att ta hänsyn till den så kommer de tillverka för mycket. Så Tricket här då är att tvinga företaget att ta hänsyn till alla kostnader som produktionen ger upphov till. Det ska liksom kännas i plånboken att, att skita ner naturen. Och så finns det också positiva externaliteter. Så det är när till exempel att du vaccinerar dig så får du en fördel, men tredje part gynnas också av att du är frisk. Så att då, om du inte tar hänsyn till den sidoeffekten så kommer du liksom att vaccinera dig alldeles för sällan. Så externalitet är alltså sidoeffekter på tredje part som vi struntar att ta hänsyn till när vi beslutar någonting. Tricket måste då vara att vi ska tvinga de här aktörerna att verkligen ta hänsyn till den här sidoeffekten. Och det finns negativa och positiva externaliteter och det traditionella här inom ekonomi det är att vi ska behandla de här fallen med negativa externaliteter. Där ska vi gå in med en skatt till exempel. Att man gör den här produktionen dyrare. Och sätter du rätt nivå på den här skatten då kommer du kunna driva företaget att tillverka där det är optimalt för samhället. Och motsatsen då om vi har de här positiva externaliteterna. Då vill vi uppmuntra företaget att, att liksom öka sin produktion till den här nivån som är optimal för samhället. Och Då kan man göra det genom en subvention. Men det finns också ett alternativt sätt att se på det här. Det är att vi behöver inte ha någon stat som går in och, och liksom justerar marknaden med skatter eller subventioner, utan parterna på marknaden borde under vissa förutsättningar kunna komma fram till den här optimala mängden själv. Så att coase teoremet säger i princip att, att om vi bara har tydliga äganderätter, att det liksom är solklart vem som äger någonting och att det dessutom är liksom billigt för de här parterna på marknaden att, att träffas och komma överens. Om. Då borde det bli så att, att de här kan förhandla om någonting så att man når den där optimala nivån. På grundkursen så snackar jag om att det fanns de här tågen i USA på 1800-talet som körde snabbt genom de här åkrarna och så snabbt så att det blev liksom eh, eldsgnistor från, från loket här så att åkrarna började brinna med jämna mellanrum. Men då menar KOS att om det är tydligt att bönderna själva äger de här åkrarna så borde de kunna kontakta tågbolaget och komma överens om att tågen inte får köra så fort. Om de envisas med att köra fort, då ska de liksom kompensera bönderna för den där, där eldsåderna som bryter ut den. Alternativt om det är järnvägsbolaget själv som äger åkrarna, då borde det kunna bli så att bönderna kommer och betalar järnvägsbolaget pengar för att inte köra så fort. Det borde också leda till att man kommer fram till den optimala lösningen. Så att Coase säger att det spelar ingen roll vem som äger åkern. Det kommer att kunna bli en effektiv lösning i alla fall, men såklart så, så påverkar det vem som får mest pengar. Så att om bönderna äger fälten så kommer ju de få mera pengar nu när bolaget betalar dem pengar. Är det tvärtom järnvägen som äger så kommer de bli rikare och bönderna fattigare. Men principen är att, att enligt KOS så behövs inte skatter och subventioner för att styra marknaden rätt.